Du känner dig som en ny människa, inte slutkörd, bara härligt fysiskt och psykiskt trött. Den här scenen när flugan kilar omkring på skidstången, det tycker jag är en höjdare. Långben är ju inte direkt någon kroppsbyggare, om han då inte käkar jordnötter. Det gör han nämligen från 65, då dyker en skum figur upp som heter Stål-Långben som tecknas av Paul Murray. Och Stål-Långben fixar då allting som Stålmannen kan i stort sett om man får sina jordnötter. Nu tänkte jag fråga er så här, tror ni att Zorro käkar jordnötter? Apropå det så är det nu sista Zorro. Sorry.